Hej, kul att se dig. Nu ska vi ut. Ruskväder. Det gör inte så mycket som vanligt. Bara vi är ute och kampar. Jättehärligt. Men vi tänker att vi berättar lite om våran Adria den här gången. Se vad vi har gjort och vad vi är nöjda med och vad vi är mindre nöjda med. Häng med! Det är väl ingen fokus att sova på mig nu, men det här är lite häftigt. Väldigt fin plats. Jag tänker att jag får visa det här lite imorgon. Man kan säga att vi är mellan Falerum och Valdemarsvik. Och så ligger en sjö här ute och så har vi ett vindskydd där borta. Men jag tror faktiskt att jag går in. För det är snöblandat regn. Vi ses där inne. God morgon. Något som vi gjorde ganska tidigt med våran bil var att byta ut det här bordet. Då gjorde vi bara enkelt så att vi köpte en träskiva, limträskiva i ek i lagom storlek. Kapade av den på längden och använde alla befintliga beslag. Det finns en liten video på kanalen om det. Lägger en länk i beskrivningen. Och det här varit mycket bättre tycker vi. Det förra var väldigt stort. Det var lite för stort för oss två. Vi har inte så mycket bjudningar här. Men den videon kan ni titta på. Det är vi jättenöjda med. Vi har hittat en jättefin plats att stå på. Den är säkert mycket trevligare sommarhalvåret, men nu är det inte sommarhalvår. Så åkte vi hit ändå. Vadets rastplats i Rumma. Och här får man stå faktiskt. Jag har även sett på Maps, Google Maps, att då fanns det en liten skylt där det var helt okej att parkera. Även ute på gräsmattan. Jag vet inte om det är så att man ska göra det. Det blir väl onödigt slitage, men det finns en parkeringsficka här där man kan stå. Kan man åka ner och ställa sig här också? Det är inga större problem. Får man avgöra själv vad man tycker är okej och vad som är rätt. Men det har man sjö på båda sidorna. Jättetrevlig plats. Hit kommer vi igen. Det här tycker vi om när de fixar så här. Så bara 20 minuter in till Valdemarsvik. Perfekt. Sen har vi också satt dit den här extra isoleringen där bak. Under vintermånaderna. Sitter med två knappar där uppe. En på den sidan och på den sidan. Gör jättestor skillnad för isoleringen i sovrummet och bilen överlag. När vi var i fjällen så använde vi 2,5 gasolflaska på 10 dagar. Just det här kommer från Hinderman då. Och de däck vi kör med på vintern är ju Continental Van Contact Viking. Dubbfria däck. De har varit jättebra för oss. Vi har inte sladdat, slirat eller kört fast någon gång helt enkelt. Däremot så är de nog kanske inte så jättebra idag när det är isgata ute på vägen här. För det går regnare och snöblandat och blask. Och så har det frysit på under natten. Det går inte som det är just nu att gå på vägen. Men vi är jättenöjda med de däcken i alla fall. Men jag hade velat ha dubbar när jag åkte runt i Sverige. Faktiskt. Men nu blev det så för att vi gärna åker till Europa även på vintern om vi kan. En annan sak som vi också har ändrat och justerat med den här bilen är att vi har litiumbatteri. Nästan 200 ampertimmar. Och det tycker vi nästan är ett måste faktiskt i en sån här bil. För att kunna frikampa med frihet. Men det har vi också en video om, så kolla på det. Också länk i beskrivningen. Bilen borde komma med det som standard tycker vi. Sen har vi ju försökt att göra bilen lite personlig såklart. Med lite tavlor och foton och annat. Det gör det extra trevligt och mysigt och lite hemtrevligt. Sen använder vi också det här masatäcket. Och det isolerar ju hela dörren.
Och det är jättebra, för att här blir ett helt annat klimat här framme. Ja, vi har en film där vi lägger på det också. Det kan jag också kolla, lägger väl en länk i beskrivningen där. Så det här är lite modifieringar och tillbehör som vi har gjort för att bilen ska fungera året om och att det ska kännas extra bra. Men vi är supernöjda med den här bilen. Det finns en sak som jag inte är riktigt nöjd med. Jag tror inte Anna heller helt nöjd med. Men vi återkommer till det. En annan sak vi ändrat på det är att vi har tagit bort luckan mellan garaget och bodelen. Det var ju en stor lucka, men den kändes ju bara i vägen, och när man skulle fälla upp den, då tog den ju upp hela garaget. Så man var ju tvungen att ha tomt garage för att ändra på den. Så där satte vi bara draperi. Det finns också i den där videon när vi lägger i, den, vad heter den förresten? Den heter Kan vi vinterkampa? Heter den. Och då lägger vi också in en heltäckningsmatta i bilen. Och den har ju gjort ganska mycket för hur bekvämt och skönt det är och vad är inne på vintern. Och vad är det då vi inte tycker om med våran bil? Ja, det är ju inte alls mycket egentligen. Men körkomforten på en sån här dålig väg som det var igår. Det skakar och det brakar och det slår och det är hårt. Normala vägar, absolut inga problem. Och vi kan ju ta ut lite mer luft ur däcken. Vilket vi bör göra, men det är väl det enda vi inte tycker om. Normala vägar går den jättefint och jättebra. Men när det blir lite stötigt så är det ingen vidare superkomfort. Där kanske man skulle vilja haft en Mercedes istället. Men det är väl det enda som vi inte är riktigt helt nöjda med bilen. Annars är det en fantastisk bil och en jättebra plåtis. Vi har tittat runt en hel del på andra plåtsar och vi har fortfarande inte hittat någon som vi tror att vi skulle trivas bättre i. Men då återstår att se. Allt handlar väl om hur mycket pengar man är villig att lägga. Det är också ett tillbehör vi har. Den lilla nyckelringen. Tyra. Det kan vara kul om man kallar sin bil något eller vill ha något annat. Det står frihet eller vad man vill. Det är nämligen en bekant till mig som gör dem där och säljer dem där. Så jag lägger även en länk i beskrivningen på detta. Så gå in där och titta också. Ja, jag har varit och inspekterat vägen lite grann här. Vi hade ju väldigt mycket snöfall igår. Regn och blåst. Och det är isgata här. Så då kommer vi till nästa punkt. Vad vi har för tillbehör och annat. Vi har ju snökedjor. Vilket när man har dubbfritt kommer nog behövas för att ta sig härifrån. Om man ändå har snökedjor kan man lika gärna sätta på det när det är sån här skitväglag. För det är ganska korkat egentligen att köra diket först och sen sätta på snökedjorna, tycker jag. Om man har möjligheten att se hur vägen ser ut så här. Den här kärvar lite, jag vet inte riktigt varför, men annars gick det bra. Men då åker vi väl då. Tar den här backen i alla fall. Får vi se sen. Men det gick ju bra det där med snökedjor och allting. Det är bättre att sätta på dem om man är osäker. Så är det. Då är vi framme. Vi tar parkeringen idag för att ställplatsen erbjuder ingenting förutom el och det vill inte vi ha. Det är fler som har varit inne på det här. Det finns ingen toa, det finns inga sopor. Så det vill vi inte betala 180 kronor för. Vi står på en 24 timmars parkering istället. Precis bredvid. Precis lika bra.